Emellertid så träffade jag, när jag kom på Paseo de Colón, så höll jag på att bli krossad av två man som blev skjutna på en krog och som ramlade ut för trappan. Pang, pang! De föll mitt framför mig. Nästa ögonblick så över de båda liken hoppade jämfota Fritjof Andersson. Jo, det var trevligt. Och nu ska ni få höra hur hela historien med Fritjof Andersson. En sjöman ifrån Sverige, han tog sig till fjärran land på skeppet Ann-Charlotte från Helvikstrand. Hans namn var Fritjof Andersson, han var så glad i håg när Ann-Charlotte med förlig vind på blåa böljan låg med last av plank och bräder och tändstickor och stål. Och Buenos Aires var den resans mål. Ja, Skagerrak och Nordsjön, kanalen Kapesan, Biscaya och Atlanten går väl an. Men utanför La Plata, där kommer en orkan, en argentinsk pampero, så svart som själva fan. Upp alle man till väders och bärga vad man kan, men det gick bra och skutan kom i hamn. Att gå i Buenos Aires och spela gentleman, jo det är ett nöje för en ungsjöman. Men farorna det lura, ej blott på böljan blå, men akten ner i sjömen för kreolsken är vi små. Och hör vad som hände vår Fritjof Andersson en afton på Paseo de Colón. I dörren till ett hus där man spelte mandolin och där man dansade tango och drack vin, där stod en senorita, men Fritjof Andersson, han hade aldrig sett någonting som var så skönt som hon. Hon sa det kette simekes på nombre Rovian. Han svarade mitt namn är Andersson. Han såg på hennes ögon och hennes svarta hår och hennes lilla rosenröda mun och hennes vita tänder och hennes bruna arm och hennes smala händer och hennes höga barm. Och sen då Fritjof Andersson den flickan i famn, så gör en sjöman när han går i land. Men Ann-Charlotte har lossat och ligger segel klar, besättningen blir kallad upp på däck. Är alla man ombord eller fattas någon än, fryter nu kaptenen och räknar sina män. Men Andersson var borta och han kom ej igen. Till sjutt gick Ann-Charlotte just med den. Men vill ni nu veta var den sjömannen han var när Ann-Charlotte hon låg där segelklar? Jo, alltid under golvet ut i det samma hus där han med senoritan hade levt i sus och dus. Där satt han i mörkret ut i en källare och undra var alla sin pommoné. Men luckan ut i golvet den öppnades till slut och Fritjof Andersson fick komma ut. Där stod två långa negrer och Fritjof frågade var innerst in i helvete är min portmoné. Vi skakade på huvudena och ville draga kniv. Där tänkte han, här blir det tick och driv. Då drar han av sig tröjan, så gör en svensk sjöman och slåss med han som bråkar vill i land. Och knivarna de blänkte, men Andersson han slog den ene mitt i skallen så han hickade och dog. Då kommer en polis
och han säger nu är nog. Jag svarar till Andersson det slaget tog. Och över blå Atlanten går bryggen Ann-Charlotte för fulla segel i passadens vind. Men bakom höga murar ut i ett fängelse där sitter Fritjof Andersson som i sin portmonnä. I dörren till ett hus där man hör musik och sång står flickan på passé och vägkolonn.